Här landar ett JAS 39 Gripen på bilvägen. Det var Skaraborgs flygflottilj F7 som under måndagen övade på att landa och starta på riksväg 44 i höjd med Tun utanför Lidköping. Flertalet landningar och starter genomfördes från bilvägen under dagen, vilket är bra träning både för piloter och personal på marken. Övningen är ett återkommande inslag i området och är en del av piloternas utbildning.